Herr talman! Mikael Damberg tar återigen upp satsningen på läxhjälp från socialdemokratin. Jag vill bara påminna om vad jag vill minnas att jag sade i den förra partiledardebatten, att det handlar om 22 öre per elev och dag. Det är en ganska beskedlig satsning ändå, måste jag säga. Men visst, satsningar på utbildning och skola i all ära, det är givetvis viktigt och det är ett steg i rätt riktning, alldeles uppenbart. En annan väg för Sverige, säger Mikael Damberg här. Socialdemokratin säger sig vilja stärka a-kassan till exempel. Man gör ingenting aktivt för att hitta en majoritet i Sveriges riksdag trots att det borde finnas en sån. Varför gör man inte det? Ska man låta till och med en borgerlig regering ta initiativet i den här frågan? Det verkar nästan så när man lyssnar på Fredrik Reinfeldt häromdagen till exempel, men även andra regeringspartier tidigare. Det är ju i så fall mycket, mycket märkligt och anmärkningsvärt. Man höjer, och det har vi hört i tidigare replikskiften här, jobbrelaterade skatter med nästan 30 miljarder. Är det verkligen rätt medicin i dessa tider av hög arbetslöshet, varselvåg? Man står och ser på när den här borgerliga regeringen ägnar sig åt en utpräglad lönedumpningspolitik genom extremt generösa regler för arbetskraftsinvandring, trots att vi redan har ett överutbud av arbetskraft i Sverige, trots att en stor del av de som kommer som arbetskraftsinvandrare till vårt land är lågkvalificerade, söker låglönejobb, konkurrerar med de som redan står allra längst ifrån arbetsmarknaden. Där står socialdemokratin också och ser på och gör ingenting. Det här är, herr talman, exempel på sånt som slår mot vanligt folk i Sverige, mot helt vanliga löntagare i Sverige idag. Socialdemokratin må kalla sig för Framtidspartiet, men något parti för vanliga löntagare, det är man inte. Inte nu och sannolikt inte heller i framtiden. Tack. Replik, Mikael Damberg. Herr talman, jag är säker på att inte jag behöver upplysa Jimmie Åkesson att han utgör ett indirekt stöd för regeringen i den här riksdagen. Att han låter till och med som regeringsföreträdare när han kritiserar oss för vår politik. Det är han som bär upp den här regeringen, inte jag. Socialdemokraterna lägger alternativa förslag. Om andra partier röstar för dem eller inte, det får vara upp till dem. Men när Jimmie Åkesson tar upp frågan om trygghet på arbetsmarknaden, då tycker jag att folk ska se upp. För lösningen, Jimmie Åkesson, det är inte att försvaga tryggheten för de anställda på svensk arbetsmarknad som Sverigedemokraterna föreslår. I ert arbetsmarknadspolitiska program föreslår ni att fack och arbetsgivare tillsammans kommer överens, eller ska man ta bort möjligheten för fack och arbetsgivare att tillsammans komma överens hur man hanterar uppsägningar. Istället ska arbetsgivarna själva undanta 5 personer från turordningsreglerna. Jag lovar dig, Jimmie Åkesson, det blir ingen tryggare arbetsmarknad av att arbetsgivarna helt själva kan bestämma vem som blir av med jobbet i Sverige. Det är inte någonting annat än ren högerpolitik som Jimmie Åkesson föreslår i sitt arbetsmarknadspolitiska program. Replik, Jimmie Åkesson. Jag tror förvisso att vi behöver en ökad rörlighet på arbetsmarknaden. Det är jag alldeles övertygad om. Men det där som Mikael Damberg tar upp känner jag däremot inte igen i detalj. Men nu handlar det ju i första hand om a-kassan. Och där det rimligen finns en viss samsyn. Det skiljer lite i detalj om man läser Socialdemokraternas höstbudgetmotion och om man läser vår. Men det är ju väldigt små detaljer. Både om det nu verkligen finns ett genuint intresse för att stärka tryggheten för människor som nu förlorar sina jobb, som blir varslade, förlorar sina jobb. Om det verkligen finns ett sånt genuint intresse hos den svenska socialdemokratin, då finns det också en majoritet att nå här i Sveriges riksdag för att stärka a-kassan. Men socialdemokratin vill inte göra det av någon anledning. Och varför, Mikael Damberg, vill ni inte det? Varför söker ni inte majoritet i Sveriges riksdag för att stärka a-kassan? Slutreplik, Mikael Damberg. Jag tror att vi i varje budget, både sen vi hamnade i opposition och regeringen har försämrat a-kassan, har lagt skarpa förslag om att förbättra a-kassan. Både att fler människor ska kunna komma med i försäkringen, att man ska få en ordentlig försäkring när man blir arbetslös, men också att det ska vara en omställningsförsäkring över till nya jobb. Det är vad vi socialdemokrater står för. Om andra partier delar vår uppfattning kan man rösta på de förslagen. Det är så det går till i Sveriges riksdag. Men vi har inget organiserat samarbete med Sverigedemokraterna. Vi har inget samarbete alls med Sverigedemokraterna. Därför att vi tycker inte att vi har samma värdegrund som politiska partier.
Men om ni röstar på våra förslag ibland, fine, gör det. Precis som vi röstar på andra partiers förslag ibland. Det är ett val vi gör. Ni får fatta de besluten, inte vi. Vi står upp för en trygg och bra a-kassa som leder till omställning på svensk arbetsmarknad. Regeringen har tyvärr försvagat a-kassan och drivit 500 000 människor ut i försäkringen. Det är ett ansvar som Sveriges regering bär ett tungt ansvar för. Replik, Jonas Sjöstedt.